Ärligt talat, vad är grejen med kaktusar? Jag menar, vad ska det här föreställa? Det ser inte ut som någon annan växt. Det är inte en träd, det är inte en buske. Det ser inte ut som en ört. Det ser grön korv med räfflad, massa taggar. Vad är stammen här? Vad är bladen? Vad är vad? Vad håller du på med för något? Va? I det här avsnittet tänkte jag att vi skulle ta och reda ut begreppen lite grann kring kaktusar. Men för att göra det så måste vi börja med lite naturhistoria. Kaktusar utgör en blomväxtfamilj, Cactaceae, med runt 2000 medlemmar. De härstammar från Nord-, Syd- och Mellanamerika och där har de också stannat kvar, med undantag för en art som bosatt sig i Afrika. Fossil av kaktusar är till synes omöjligt att hitta och därför vet vi inte riktigt hur de första kaktusväxterna såg ut. Men troligen liknade de den här trädkaktusen. Trädkaktusen utgör systergrupp till alla andra medlemmar i kaktusfamiljen och den ser kanske mer ut som ett träd än en kaktus. Men tittar man närmare så upptäcker man flera karaktärsdrag som avslöjar den. Till exempel blommorna, och den har faktiskt taggar. Allt eftersom kaktusfamiljen bredde ut sig så kom dess medlemmar att specialisera sig på att leva i öknar och andra torra områden. Och de anammade en livsstil som fokuserade på en sak, att hushålla med vatten. En taktik som många växter genom evolutionen tagit till för att snåla på vatten, det är att leva som sukulenter. Det innebär alltså att någon del av kroppen blir så här tjock och fläskig för att lagra vatten där i, till exempel bladen på det här paradisträdet. I kaktusars fall så är det stammen som är lagringsorgan. Kaktusar är alltså stamsukulenter, men de har också tagit hela grejen lite längre än de flesta. Det enklaste sättet för en växt att bli av med vatten, vare sig den vill eller inte, det är genom avdunstning. Ju större kroppsyta du har, desto mer vatten kan avdunsta från dig. Och den största ansamlingen yta på en växt, det är förstås bladytan. Så kaktusar har löst det här genom att nästan eller helt göra sig av med sina blad. I många fall tycker växter om att ha stora platta blad för att ha så mycket yta som möjligt att fånga solljus med. Men om man bor i en öken där det är stark sol nästan varje dag, då är det lätt att man får lite andra prioriteter. Så det är i princip bara stammen kvar på en kaktus och det är den som utför fotosyntesen, det är därför stammen är grön. Det här levnadssättet skulle visa sig otroligt framgångsrikt och kaktusarna anpassat till många olika tillväxtformer. Runda, tjocka, smala eller slingriga. Men det är faktiskt inte bara deras utseende utan också deras beteende som hjälper till att spara på vatten. Okej, nu blir det lite biokemi här. Som ni säkert vet så andas växter in koldioxid som de sen med hjälp av energi från solen omvandlar till material för att bygga upp sina kroppar med. Och andas, det gör växter genom klyvöppningar. Det är som små munnar ungefär som sitter på undersidan av bladen eller i kaktusars fall på stammen. Klyvöppningarna kan öppnas eller stängas vid behov och när de är öppna så skapar det kontakt mellan luften och bladets insida. Men klyvöppningarna är alltså hål rakt in i växten och det kan ju vara lite av ett problem om du bor i en stekhet öken med brännande sol för att så fort klyvöppningarna är öppna så kan vatten avdunsta från växtens insida. Så för att komma runt det här så har kaktusar och vissa andra växter skaffat ett lite speciellt beteende. De andas bara på natten. På natten är det svalt och utan solsken är avdunstningen inte alls lika kraftig så nu kan kaktusarna utan problem öppna sina klyvöppningar på vid gavel och ta in så mycket koldioxid de behöver. Och sen tar de den koldioxiden de har samlat och lagrar den i form av äppelsyra. Och sen när dagen kommer då kan de ta det här kolet de har lagrat i äppelsyran och använda det till fotosyntesen. Och den här metoden som kallas för KAM, den gör att fotosyntesen går lite trögt men det kan det vara värt för att spara på vatten. Okej, så nu är man en kaktus alltså, en stor fläskig vattenkorv mitt i en ökenmiljö där det största problemet som alla djur och växter har är just brist på vatten. Och det vore inte så konstigt då kan man tycka om någon fick för sig att äta upp en för att komma åt vattnet inuti en. Vilket leder oss in på kaktusarnas kanske mest kända egenskap, deras försvar. Kaktusarnas taggar sitter samlade i små kuddar på stammens yta som kallas för areoler. Lite grovt kan man säga att det finns två sorters kaktustaggar. Den ena sorten är de stora, styva, fastsittande taggarna som kan se ut på många sätt, ibland flera olika på samma kaktus. Den andra sortens taggar kallas för glokider och de finns bland annat på de här fikonkaktusarnas frukter. Glokiden är som små vassa hår och de lossnar väldigt lätt från kaktusen och fastnar väldigt lätt i fingrarna. Jag gjorde misstaget att plocka upp den här igår och det tog ett tag att få bort dem från huden. Men jag är väldigt ättriga. Fast det ska sägas att kaktusar nog inte är det smärtsammaste växten du kan stöta på. Det här är lite av en avstickare men jag kan inte riktigt låta bli att visa djävulsnässlan. Det sägs att om du rör den här så kan du ha ont i 2 veckor efteråt. Den kommer självklart från Australien. Bland de många olika sorters kaktusar som finns i Bhutans växthus är opuntian en av de viktigaste. Det är ett stort släkte med många olika arter och de känns alla lätt igen på de här stora, lite äggformiga, platta stamsegmenten. Fikonkaktusen, Opuntia ficus indica, är kanske en av de mer imponerande. Den kan bli ganska hög och den har bland annat stort kulturellt värde. Den finns till exempel i Mexikos vapen.
Men den är också viktig i industriväxt. Å ena sidan så kan man äta frukterna, de så kallade kaktusfikonen. Å andra sidan så är det en insekt som tycker om att leva på de här korsenillusen. Av den tillverkar man korsenil som är ett rött färgämne som används till kosmetika och godis. Den perfekta formen om man vill samla mycket vatten och samtidigt ha så liten yta som möjligt, det är i princip att vara en boll. Och det har den här kaktusen tagit fasta på. Den kallas för svärmors kudde och den är ganska imponerande, särskilt till sin ålder. Det här exemplaret såddes 1908 och det är otroligt nog fortfarande för ungt för att blomma. Taggarna på svärmors kudde är väldigt styva och går faktiskt att spela på om man är lite försiktig. Det här räfflade utseendet på kaktusen det är bra av två anledningar. Å ena sidan så gör att den snabbt kan expandera om den skulle ta in vatten. Å andra sidan så gör att det blir vindstilla här mellan åsarna. Och varför är det bra när det blir vindstilla nära kaktusens yta? 3 gissningar, rätt svar. Det är därför att det sparar på vatten, det avdunstar mindre. Alltså tänker ni kaktusar på något annat än att spara vatten, va? Krusbärspelarkaktusen här inne ser kanske inte mycket ut för världen, men det sägs att man har hittat ett exemplar på 19 meter och det skulle i så fall vara världens högsta kaktus. Här inne på planteringsavdelningen kan vi få en exklusiv titt på hur kaktusar ser ut när de är alldeles nyfödda. Kaktusbebisar. Detta alltså om kaktusar. I nästa avsnitt ska vi till en annan del av växthusen och gå ännu längre bakåt i växternas historia. Hej så länge!